Hej och välkommen till Hudik People. Nu ska du få tips om en riktigt bra, rolig grej. Den är väl mest kill för ungdomar som spelar dataspel hela dagarna, men den funkar även när man redigerar videosar. Plockpinnar, man sätter dem mellan fingrarna så här. Så kan man ju sitta och redigera hur mycket man vill. Jag håller på att redigera en film som jag ska göra sen då. Dra dit lite grejer så det här bara. Och så blir man sugen på någonting, man vill ju inte kladda ner fingrarna. Så då kan man bara så här. Perfekt. Rena fingrar. Kan sitta och redigera hur mycket du vill. Ska vi se här. 7:an. Lats. Så. 5:an. Det är lite sugen. De här kan jag komma över till ett jättebra pris om någon skulle vara intresserad. Du kan ju även ha dem när du går på Kina-restaurang till exempel. Jäkligt behändiga. Finns i 2 storlekar. Det här är stora. Här finns det en lite mindre. Om tjejerna kanske har lite mindre hand. Den funkar faktiskt riktigt bra den också. Den lilla. Oj, förlåt. Ja, plocka upp från golvet. Den slänger vi. Så. Finns i olika färger om man vill ha en speciell färg. Men nu vet jag inte vilka färger han gör dem i. Han som tillverkar dem. Men skulle ni vara intresserad så lägg en kommentar. Så kan vi prata vidare. Är det ett stort intresse så kan man sälja såna här. 10, 9, Nej, nu ska jag redigera lite film. 7, 6, Kanske den här filmen kommer i den här filmen som jag håller på att redigera. Den här filmen som jag ska redigera nu är från när vi var på Stocka ställplats. Hej och välkommen till ännu ett nervkittat avsnitt av Hudik People. Eller, det är väl ingen att vara nervös för. Ni har säkert varit hit tidigare. Det brukar inte vara så dramatiskt faktiskt. Eller visst, det har ju hänt lite dramatiska saker i tidigare avsnitt. Men för dig som inte var här tidigare så finns det en prenumerationsknapp som du genast bör trycka på för att bli en i YouTube-familjen så du inte missar något framöver. Den här gången kommer vi besöka Stocka gästhamn. Har du inte varit i Stocka tidigare så är det ett ställe jag verkligen kan rekommendera och det är det många som håller med om, vill jag lova. Vi kommer att besöka en fiskare som har sin försäljning ute på udden där han har sin båt, fiskutrustning, rökeri och allt vad det är. Har du turen hemma, annars får du passa på att ta av havets läckerbitar direkt ur kylen och swisha för det goda. Det finns även en restaurang som heter Måsen i direkt anslutning till själva ställplatsen. De hade dessutom en mås på taken när vi var dit som låg och ruva på ägg. Så restaurangmåsen var ju verkligen ett passande namn. Här kan du beställa rykande färsk omelett. Ja, skulle jag tro. Men här måste singe så du kan lika gärna beställa något annat. Ta ett glas vin eller en öl så måste extra fint skulle jag tro. På med flytvästen så kör vi. Ja, vi hade glömt lite grejer så vi måste in på handlaren alldeles bredvid ställplatsen här. Handlare sista. Men nu ser vi ställplatsen här borta så nu ska vi rulla in och se om vi hittar våra platser. Men det ska vi inte vara några svårigheter. Häng med här. Här Måsen står där och det röda huset där i restaurangen då. Och där rakt fram har vi servicestället med toaletter och disk och tömning och allt vad det är. Jättefint ställe det här i alla fall. Ja, här ska vi stå då. 13 år. Ska vi köra in så får de backa in då eller? Ja, för de här har ju kört in så. Men står man mitt för? Ja. Det är ju dumt att de inte har skylt över hjulet. Var det bra?
Sakta! Hej du! Men nu borde den här flygande mattan funka när det blåser så mycket idag. Blåser storm här ute så vi måste hålla oss inne i bilen idag. Ja, det var storm. Men jag tror att det ska lugna ner sig på eftermiddagen. Ja, det hoppas jag. Ja, Sådana finns det ju att köpa om man vill. nej, men det kostar Men det behöver jag inte så länge jag armar så jag kan veva. 50 000 typ. Ja. Det är lite skillnad på hydrauliska stödben och de här. För hydrauliska då kan du hissa upp så det blir vågrätt. Det där är bara för att den ska stå still. Ja, som ni ser när Hudik People är ute och åker, då är de i blåsväder. Och det är vi igen. Ja, här har vi några vita sjöfåglar. Vad är de heter nu igen? Får se. Den här tror jag heter Lennart. Jag har för mig att den här heter Lennart. Och så nu simmar han till sin kompis som heter Gunde. Och nu är jag på väg ut till fiskaren. Men jag måste lära mig att komma ihåg att ta med den där ludden på mikrofonen så man slipper det här blåsten när man ska spela in. För det är bedrövligt ljud när det blåser. Och jag har dåligt minne. Men här är vi inne hos fiskhandlaren i alla fall. Han hade inte så jättemycket i kylskåpet. Vad är det här då? Men lite grejer fanns i alla fall. Han brukar ha rökt lax och så här. Pepparlax brukar jag köpa. Romsås. Och sill ser det ut som. Ja, sill. Senapssill. Ja. Det där är färsk fisk. Ja, så här ser hans lilla fiskebåt ut då. Som han åker ut med och lägger nät och drar upp. Han kommer åka ut ikväll och lägga nät, såg jag. Och ni som hänger mycket på nätet som är ute efter alla godbitar. Så här såg det ut förr när det inte fanns på datorerna. När det inte var internet. Ja, det är många som tror att det här är en mås, men det är en tärna. Och varför han dyker ner i vattnet hela tiden är för att skulle han landa på land, då heter det landtärna. Och det använder de förr med båtar för att de skulle hitta tillbaks. Men fiskarna åt den här rutten så jättemånga gånger så han hittade ändå tillbaka, skulle jag tro. Jag kan tänka mig att fiskarens fru sitter här på stolen på kvällen och väntar på sin käraste man. Och så när han kommer in, när hon ser lanternerna närmar sig, springer hon fram och kramar om man och frågar om man har fått någon fångst. Jo då, jag har fått en massa fisk, men den bästa fångsten jag fått det är nog du ändå, säger han nog. Och så, ja, otroligt god fisk blir det då.
botten där. Ja, så här funderar jag Blir på de faktiskt inte- att köpa. Blir inte helt att hålla. Nej, det blir inte helt Jag har aldrig Ja. pisser på sidan. Ja. Ja, där åker fiskaren med sin båt. Han var ute och lagt nätterna. Nu sitter nog frun på stolen och väntar på honom. Ja, vi kör hårt ikväll. Anders har hjälm på sig. Ja, nu tänkte jag bjuda våra tittare på lite norrländska. Anders, du kan väl prata lite tok som vanligt. Ja, men jag har lite svårt att hålla på och tala om att det ska berättas en massa grejer på begäran. Och då kan du tolka nu då, Annika. Du som bor i Han hade svårt att prata bara spontant. Nu akkulerar och Ja, precis. Jag kan ju berätta hur man åker till Galle-Mattias korsningen där. Ja, de dricker Galata, menar du? öl och de dricker vin. Men jag dricker Pepsi. Men Romy, ja. Nu förstör du det där då. Efter en öl. Das Wienergum. Vad sa du? Dash? Das Wienergum. Dash Wienergum. Nej, nu börjar det bli kväll så ska man kanske gå och chilla lite, vila. Tända nattlampan och det är en dag imorgon också. Men herregud, förlåt, jag har ju glömt att tala om vart Stocka ligger någonstans. Men här ligger det i alla fall i Nordanstigs kommun det här också. Och ja, då rullar vi vidare till nästa dag och ser vad det har att erbjuda. Det vart ju lite mycket mat och dryck igår så vi får se vad vi ska hitta på idag. Rinnande vatten tycker jag inte om att diska under. Jävla stekpannare. Åh, helvete. Åh, det är den här. Det här gnetat. Åh, jävla liv på. Men djur han åt det. Det är jävligt kallt att diska. Ja, men det är skönt när det blir klart. Ja, jävlar. Ska jag hjälpa dig eller? Nej då. Det går bra. Jag bara sätta nävan under vattnet så blir det varmt och skönt. Det blir så jävla mycket lager och skit här. Jag tänker du inte göra någonting åt att göra något rent här. Mer än där jag skitar ner. Nej. Ta lite mer på. Nej, man ska vara sjöfågel, då slipper man det här. Ja, det är sant. Det skulle man flyga då. Fan. Plastklackings sida. Vinklar här har du med. Fan, här då. Ja, där. Fan, det får sys igen. Ja. Jag har inte gjort något om man var lite Det är mer. plastklacken i fis som man kan... Ja, det såg jag. Jag har aldrig sett det. Jaha, det fanns det en disk. Ja, nu upptäckte jag den nu. Vad var det använt då? Diskborst. Ja, den vill jag ha nu. Vad fan, brännkoppla så in i helvete. Så.
Sluta gnäll! Det var ett jävla gnällande. Ja. Vi får ta lite alkohol på det här någonstans så blir det bra. Ja. Hur fan ska man skölja i kallvatten så blir det inte något skumt. Nej, jag vet. Ta bort fettet. Då fingrarna på fryser ihop. Ja, precis. Han var inte rysen fingrarna. Nej, du har inte varit varmvatten i alla fall. Ja, jag trodde inte det, jag vet inte. Du kan inte vara på sig utomhusfiskare. Nu vet du fan vad varmvatten har tagit slut. Ja, jag känner det. Jag har varit redan inte stora. Ja, frost. Nu är den här då. Ja. Jag är klar då. Ja. Nej. Happy wife, happy life. Ja, det här är också alldeles bredvid husbilarna. Och här inne har de en hantverksbod eller vad man ska säga. De kan hyra in sig olika folk och visa sina alster, vad de har gjort och så här. Och just idag så visade sig att det var en kollega till mig som hade utställning här och hennes man. Han gör knivar och hon gör lite smycken. Det här vet jag inte om det är de som har gjort eller om det är någon annan. Det var flera stycken som sagt. Men jättefina grejer. Och de här är väl bara uppe på helgerna och jag tror man kan gå in och kolla schema säkert vilka som står där och när de är öppet och sådär. Men fint. Conny Kihlberg heter han som gör knivarna, jättefina knivar. Det var någon som frågade mig, men är inte de ganska dyra de där knivarna? Och då sa jag, det kan jag inte tala om för jag vet inte hur länge han har hållit på med dem. Så det beror på timpriset om de är dyra eller billiga. Men de är i alla fall värd sitt pris. Du har körning och så. Ja, det var väl allt för den här gången. Vi hade inte mycket mer material att visa, men det var alldeles lagom längd på det här tycker jag. Så tack för att ni tittade och så syns vi i nästa film. Och den kommer att handla om Boråsträffen. Vi åkte ner till Borås på en husbilsträff, så det blir nästa film. Så missa inte den, så tryck prenumerera, gilla och häng med på den också. Puss och kram, hej då.